Nu ska vi se. Ska vi se? Ja. Vad ska vi se? Vad finns det i? Vet inte. Vet inte heller. Vet inte heller. Så, vet du vad vi gör först? Ja. Först tittar vi där. Så hej. Hej. Och välkomna tillbaka till kanal. Välkomna tillbaka till kanal. Ja. Behöver du inte säga att jag säger så. Det är okej. Det vi ska göra nu. Nu är det. Nu går vi öppna den här. Precis, vi har ett stort paket vi ska öppna. Ja. Det är så. Ja. Klockan är snart 10. Du sover inte. Men på kvällen, en fredag, Alvar är sjuk, magsjuk. Ja. Ja, det är väldigt varm och svettig idag. Ja. Jag har inte duschat efter jobbet. Men jag vill filma detta nu ändå för att jag har en så här stort paket. Wow! Selfie. Det är en beställning på typ 1000 kronor. Ja. Strax under 1000 kronor med frakt. Ja. Och alla saker är väldigt, väldigt billiga. Så det är väldigt mycket folk. Jag har också en dag. Nej, jag ska titta. Här är öppet nu. What? What? Okej. Okay. Imorgon kommer jag att filma när jag håller på med och testar och sånt. Ja! Vad är det? Ja. En jacka. Från Vila. Vad är det här då? Vänta, det är också en jacka. Men det är en jacka från Vila. I svart. Så. Vilket? Fluff. Denna röda kappan, som jag minns att den har kostat 30 kronor. Från Monkey. Monkey? Ja, det heter så, Monkey. Vilken medium. Den är från? Vänta, ska vi se. Först, den är lite så vinröd den här, den var jättefin. Är en... Det är en till! Ja, wow, den var silver. Ja. Ja, titta, vänta. Titta här. En väldigt genomskinlig klänning från Monkey. Med alla paletter, jag vet inte vad jag tänkte. Tydligen ska jag få fest. Titta! Det är så tungt! Får jag prova den? Ja, det får du. En klänning från Vila i medium, men den har lite den har jättemånga paletter som är borta. Det stod faktiskt att det inte var något fel på den. Så det var ju lite dumt, men... Får jag prova den? Kan vara utklädnings. Wow! Passar den jättefint ju. Ja! Varför kom den ifrån? Jag vet inte, men vi får ta det här först. Här är två byxor. Topshop Tal. Ska jag också vara med? Topshop Tal. Aj! Aj! Det ser ut att ha en väldigt hög media. Avklippta ben, så det kommer ju inte vara jättelång ändå, men det känns mjuka sköna. Ska du prova? Vad ska du hitta? En sax. Varför har du en sax där i? Hitta den. Bland mina plädar. Har du en sax? Mönstersax. Oh.
här har vi mer monkey. Jag sökte specifikt på monkey-grejer. Det jag gillar. Monkey? Ja, det är också monkey. En klänning. Men typ något svartvitt mönster. Tunn och skön. Underkjol som är lite kortare och så lite sket och ett bälte på. Storlek medium. Oj, jag ramlar inte ens axeln. Tjusigt. Vila. Blus. Åh, vad satt den var. Den tyckte jag. Står det på mig? Den ser väldigt liten ut dock. Ja. Du kan titta där i spegeln också. Okej. Du kan titta där i spegeln. Ja. Alltså, äsch, detta är... Och skos! Ja, skos, men du, älskling. Jag mitt i vägen för kameran. What? Det här är grön. Detta här är kul, för jag har en sån här. I grön. Och det är grön. Det är också en grön grej. Vi har en sån här lite tunn kappa som jag använder varje dag nu när det är så varmt. Men så nu har jag den i svart. Den känns ju helt ny. Och jag älskar den annars, så detta är ju perfekt. Ett par byxor från Boohoo-tal. Boohoo-tal. Som ser smala ut, tycker jag. Men rätt stretchiga, så det funkar nu. Storlek 10. Det är okej, 10. Okej. Varför har jag köpt någonting väldigt rosa? Det brukar inte jag vilja ha. Just det, den här. I byxor. Nej, det är en klänning. En väldigt tajt och kort klänning. Som jag tyckte den skulle vara röd, men den var rosa. Den är vila i storlek M. Men jag gillar rosa. Den har fickor. Ja, den är... Ja, tycker du om? Jag tycker om rosa. Mm, du tycker om rosa, ja. Det är min favoritfärg. Ja, det är din favoritfärg. Så här ska man titta. Titta i spegeln. Det ska du se. Är det sant att du ser? Ja. Det är min favoritfärg. Ja. Vi får se om vi använder den. Vi får prova den i alla fall. Och se om den passar. Här har vi istället, jag går bananas på jackor tydligen. Det är inte min favoritfärg. Nej, men jag tycker den var ganska fin. Det är jacka från Monkey. Lite av en tung parkas liksom. Ja, men den var jättefin. Jag går vidare. Superfin. Men den är röd. Den ser lite röd ut på kameran. Men den är röd, säger jag. Ja. Oj, ska jag inte till kameran. Här är ett par tights. Det är lite så glansigt så det ska se ut som skinnbrallor. Jag vet inte om jag kan pull that off. Vad gör du? Mm.
Här har vi en topp från Monkey. Topp från Monkey. Får jag prova den? Ja, den var söt. Får jag prova den mer? Jättebra till sommaren ju. Får jag prova den? Den var cool. En ganska kort tröja, men om man använder... Alltså, jag tyckte den var fin. Men om man använder... Man kan klippa. Inte klippa i saker, tack. Om man har jeans med väldigt hög media så funkar ju det. Den är också från Maggi. Jag får se, den är kanske lite för kort. Sen har jag beställt skor. Sandaler var någonting jag kände att jag behövde nya. För att antingen så har jag slängt mina gamla, det tror jag. Eller så hittar jag inte dem. Vilket jag är jättebra. Jag har aldrig köpt skor på Selfie, så vi testar det. Jag tar pappret av. Den är liksom skitiga så här, den har lite tagit. Men... Ett par liksom knappar sandaler från... Men den är ständer. Ja, från indiska. Jag har inte riktigt på det. Det är väldigt enkelt. Här har vi... Ja, det var indiska. River Island Sandals, size 41. Wow, gjorde det? Lite slitna där, kan superlimma lite, men... Med liksom lite långa remmar och lite boho-stryk på dem. Titta! Jag vill se om den passar också nu. Dessa var himla fina. Ja. Jag vill prova dem. Street shoes. Får jag prova dem? Det låter ju bra. Får jag prova dem? Vänta lite, jag ska bara visa i kameran. Med lite sådana detaljer på sidan. De här var ju väldigt enkla. Och så är det en flip-flop också. Jag vill prova dem. Vill du prova dem? Jag flikar in lite här bara för att berätta vad jag ska behålla och vad jag inte ska behålla. Det som... Jag har inte ens provat den klänningen själv. Eftersom det var så pass många paletter som saknades. Annars hade den kanske varit lite söt, men... Men jag provade den. Ja, Alvar provade den och han tyckte om den, så att han kan få ha den. Får jag det? Ja. Okej, jag tar det. Det kan du behålla. Okej. Ja. Och sen... Denna rosa. Alltså hade det varit för 10 år sedan så hade jag väl kanske tyckt att den var superbra för mig. Men... den är lite för rosa, den är lite för kort, den är lite för... Inget som... håller uppe. Men det är min favoritfärg. Men det är din favoritfärg? Ja. Men det är inte min favoritfärg. Vem tar du in med den? Det går jag också behålla. Det går jag också behålla. Mm. Du får inte glömma det. Okej. Okay. Förmodligen så... skickas den till box. De här skorna... Alltså de känns lite slitna. De var sköna på foten, men de liksom är lite för breda. Jag har ganska smala fötter, så jag behöver någonting som liksom omhullar dem helt, om det inte är ett par flip-flops. För de ska ju flippa och floppa. Anyway. Så de kommer jag skicka tillbaka. Jag är osäker.
på det. Jag får testa den med lite andra byxor som jag har och se om den är, om den funkar till någon av dem jätte hög media. Jag har nu ett par som hade kunnat funka. Annars är den lite för kort i magen, så då vet jag inte riktigt vad jag ska göra om jag ger bort den eller... Jag provade den också på allvar, men den var... Jag var försiktig. Jag provade den på allvar, men den var alldeles för stor för honom, så... Vi får se. Tillbaks till videon. Och det var det som fanns i min låda. Du är så tjusig just nu. De där är bra! Tycker du de är bra? Ja. Yeah. Och First shoes. Och in i. Vill du visa det också? Undersidan. Mm. Jag tycker det är fint. Tycker du att det är fint? Ja. Vad bra. Tack att jag får visa. Vänta, ska du ta på dig skor? Ja. Tack. Så. Bra jobbat. Vi är duktiga på att göra det. Jag kan bära den här. Men om du så sitter hos mamma så syns vi båda. Vad ville du säga till dem som har tittat? De var duktiga. Ja. Det var ju snällt av dig. Tack för att ni tittade. Och ni får gärna gilla och prenumerera och dela videon eller något. Och vara snälla mot varandra. Eller hur? Det måste man vara. Så ses vi nästa gång. Alla... Säg hej då! Hej då!